Hej, jag heter Thomas Björkman och jag har skrivit den här boken som heter Världen vi skapar. Med betoning på vi. Därför att vi är medskapare utav den här världen i en mycket, mycket större grad än vad du vanligtvis föreställer dig. Och det är den berättelsen jag berättar i den här boken. Om jag skulle sammanfatta budskapet i Världen vi skapar i en enda bild, så är det den här bilden. Den här bilden visar teknikutvecklingen de senaste 500 åren. Och som du ser så lever vi just nu i en väldigt spännande tid av accelererande teknikutveckling. Vi har alltid haft en teknikutveckling, ända sedan stenåldern. Men den har gått väldigt långsamt. Och de stora stegen togs mellan generationer. Du själv var kanske bonde, som din far och din farfar. Men dina barn flyttade till staden och blev fabriksarbetare. Man skulle kunna säga att mänskligheten så här långt har levt i en konstant omgivning under generationer. Nu däremot så har vi en teknikutveckling där vi ser flera tekniksprång bara under en generation. Tänk efter själv på ditt liv. I hur många fundamentalt olika världar har du levt? Om du är född på 60- eller 70-talet så har du antagligen levt i 3 stycken olika världar. Och är du född senare så har du kanske åtminstone levt i 2 olika världar. Tänk bara före och efter internet eller före och efter smartphonen. Så vi kan säga att vi har gått ifrån att leva i mer eller mindre en konstant omgivning till att leva i en konstant förändring. Och det är klart att det här skapar stress. Och det är klart att det här ställer nya krav på oss människor att utveckla nya färdigheter för att möta den här konstanta förändringen. Men det här är inte den enda stora skillnaden då och nu. En annan viktig sak är att i hela mänsklighetens historia och även tidigare som djur har vi levt i en omgivning utav brist, utav scarcity. Vi har alltid fått konkurrera om mat, om partners, om överlevnad. Så våra hjärnor är mer eller mindre programmerade för konkurrens om begränsade resurser. Nu däremot med den här teknikutvecklingen så går vi förhoppningsvis in i en tid av överflöd. Den teknologiska utvecklingen gör det möjligt att producera så mycket varor och tjänster till så låga priser att våra hjärnor inte riktigt hänger med. Om vi är programmerade för att det alltid är brist på mat och nu finns det billig snabbmat överallt, så är det lätt att överkonsumera. En tredje viktig skillnad som särskilt är viktig för att kunna klara av att producera det här överflödet är förstås att vi lever på en begränsad planet. De här teknologiska möjligheterna ger samtidigt klimatutmaningar. Vi kan säga att vi genom mänsklighetens historia har levt i någonting som en del kallar för en tom planet, en empty planet. Vi kunde i princip gå ut och hämta så mycket naturtillgångar vi bara kunde och konsumera dem. Och sen kunde vi kanske till och med slänga skräpet bara utanför grottan utan att det egentligen hade några större påverkningar på planeten. Mänskligheten var en liten del i en stor planet. En i princip tom planet. Nu däremot så skulle vi kunna säga att vi lever i en full planet. Mänskligheten konsumerar idag 1,5 planet. Och inom bara några år så kommer vi att konsumera 3 planeter. Så det här är verkligen den utmaning vi står inför. Och det som gör det här extra svårt,
det är att våra hjärnor som är utvecklade i den här miljön ska nu hjälpa oss att leva i den här miljön. Vi hade inte klarat av det här dilemmat om det inte var för det faktum att det inte bara är hjärnan som hjälper oss att överleva, utan vi har också ett medvetande och vi skapar hela tiden ett samhälle. På engelska kan vi prata om brain, mind och society. Och även om våran brain är densamma, våran hårdvara är densamma, så är våran mjukvara annorlunda. Och våran mind har vi uppdaterat ett antal gånger genom världshistorien. Just för att kunna klara av att leva i olika miljöer. Den senaste gången vi uppdaterade mjukvaran totalt, den senaste gången vi hade ett mind shift, det var i samband med upplysningstiden och när vi gick in i den industriella revolutionen. Det mindshiftet gick från ett gammalt paradigm, ett gammalt sätt att se världen, som var det medeltida, religiösa, dogmatiska sättet att se världen, som uppstod någon gång i tidig medeltid, som hade sin höjdpunkt någon gång på 12, 13, 1400-talet. Men som sen på grund av teknikutvecklingen och de förändringar i världen som den teknikutvecklingen medförde, sakta började nå sin yttersta gräns. Och den största, mest betydelsefulla teknikutvecklingen vi hade där var förstås boktryckarkonsten. Vi började hantera information på ett helt, helt nytt sätt. Det gamla sättet att se världen inte riktigt räckte till. Det kunde inte riktigt dra nytta av alla de teknologiska nya möjligheter som fanns tillgängliga då plötsligt för mänskligheten. Och vi gick in i en väldigt turbulent period i västvärlden som kanske kan sägas börja med franska revolutionen och sen fortsatte i Napoleonkrigen. Och det var kanske 100 år av väldigt stor turbulens. Till dess att ett nytt sätt att se på oss själva, samhället och världen växte fram i samband med upplysningstiden. Vi gick då från det religiösa, dogmatiska sättet att se på världen in i upplysningstidens övertro på förnuftet och vetenskapen. Vi gick in i det som kom att kallas moderniteten. Och det är det här nya sättet att se på världen som har gett oss den fantastiska värld som vi lever i idag. Med modern medicin, med ett överflöd av mat, där de flesta i västvärlden har husrum och kan leva långa liv. Det var ett fantastiskt användbart sätt att se på världen. Problemet är bara att det här sättet att se på världen nu tar död på oss. Det här märker vi inte minst med miljöförstöring, men också med global orättvisa, med terrorism, med överviktsepidemin, med psykisk ohälsa, inte minst i Sverige. Med finansmarknader som kraschar, med politiska system som inte längre verkar fungera. Och vi känner alla mer och mer en oro för framtiden. Och i sådana tider av oro och osäkerhet är det väldigt naturligt för oss att vi vill sluta oss samman och bilda små grupper och klaner och försöka göra världen begriplig. Jag tror inte att alla de här olika kriserna som jag just har nämnt i själva verket är olika kriser. Jag tror att alla de här kriserna är symptom på en metakris. En övergripande kris. Och den krisen, det är att vårt nuvarande mindset som vi fick med upplysningstiden och som har varit så användbart så här långt, nu faktiskt har tjänat ut sin roll. Och att vi måste gå igenom ett mindshift igen. Och denna gång så är det gamla paradigmet, vårt gamla mindset,
Det är moderniteten. Som kanske i Sverige hade sin höjdpunkt under 60- och 70-talet. Men som sen, på grund av den snabba teknikutvecklingen och nu inte minst internet, började sakta nå sin yttersta gräns. Och den turbulens som vi ser i världen idag är ett tecken på att vi börjar gå in i ett nytt paradigm. Att vi behöver ett nytt sätt att se på oss själva, på samhället och på världen. Hur ser nu det nya paradigmet som håller på att födas fram ut? Hur kan det nya sättet att se på oss själva, på samhället och världen gestalta sig? Ett sätt, ett mindset som hjälper oss att realisera potentialen i den underbara tekniken som hela tiden utvecklas runt omkring oss. Och som kan hjälpa oss att leva i ett samhälle där vi alla kan få del utav det överflöd vi skapar. Är du intresserad av att förstå både hur mänskligheten kom till den position som vi idag befinner oss i? Förstå de konkurrerande krafterna och synsätten på vår värld som vi har idag. Men också försöka förstå vad det är som vill födas fram i form av en ny värld. Och hur du kan vara med och samskapa världen vi skapar.